Jag heter Eva Pettersson. Nu står jag i köket och tänker. Snart ska jag göra hummus. Det är en libanesisk kikärtsröra. När jag tillagar den känner jag mig internationell. Om man ska göra hummus är det viktigt att man kokar kikärtorna. Sedan mixar man dem i en vanlig köksmixer och blandar i lite av varje från kylskåpet. Vitlök, persilja, salt, peppar, olivolja och paprika. Min farsa undrade om det var ett slags arabisk pyttipanna. Och det stämmer ganska bra. En som man tager vad man haver rätt finns nog i alla kulturer.
Thank you.
Tidigare bodde jag i Rydbäck som ligger mellan Helsingborg och Lund. Då arbetade jag på den filosofiska fakulteten på Lunds universitet och skrev science fiction på fritiden. Jag höll mest i olika kurser på A-nivå. Logik och semantik var mina specialiteter. Nu är jag pensionerad och bor på Kreta. Många pensionärer flyttar ju till Medelhavet. Kanske för att det är bra för lederna med mycket solljus. Själv stack jag till Grekland för att förverkliga en gammal dröm. Jag flyttade in i en grotta tillsammans med min fru. Lite skämtsamt kallar vi den filosofiska rummet. Utanför grottan placerade jag ett litet hemmabyggt vindkraftverk som driver några extremt starka lampor som bländar mig så fort jag försöker se ut genom öppningen. På det här kanske en smula excentriska sättet försöker jag realisera Platons berättelse om grottan. Om mina beräkningar stämmer klarar jag att stanna i hålan i 7 år. Vi äter mest konserver och dricker regnvatten. Mycket mos, eftersom det innehåller stora mängder protein. Ibland blir jag sugen på att dra för att ta en öl eller läsa en bra science fiction. Men då är det som att en röst säger till mig: du kommer ångra dig, min herre. Du kommer ångra dig, min herre.
två äggmackor och en lättöl i olika boxen. Sedan åkte jag till jobbet. Jag befann mig i horisontalläge på bussen.
Varenda tillställning det anordnar slutar med att vi bråkar med varandra. Erik Mårtensson. Ibland när jag går på stan ser jag mig som en fyr eftersom jag är lång och bär hatt. Jag tror också att jag är som en fyr för min omgivning. En fast punkt att relatera till. Ett ljussken i en annars gråslaskig vardag. Ett tag kallade jag mig för Vinga. Efter Vinga fyr i Göteborgs skärgård. Men det blev bara för mycket. Det kom ut i grannskapet och alla snackade om mig. Ungarna retades genom att plocka bort det stora V-et från mitt nya namn och skrek Inga efter mig. Någon lustig hurre satte till mig upp bilder på Inga Gil i mitt källarbord. Till mig var på huset. Det var charkuterism och kompis med Görel Kronor som väl var prostituerad. Stämmer inte det? Eller blandar jag ihop varuhuset med kaninmannen? Nej, förresten apelsinmannen med rätt heta scenen. Vad det gäller Görel Kronor är annars mest nyfiken
Och om hon är släkt med Börje Krona som har skrivit den stora Lindrik-boken. Om du vet, ring mig på 073-722-2973. Han satt på sängen och gick fram till den vita tvättkorgen som stod mitt inne i den lilla rätt skitiga lägenheten. Han rangordnade kläderna efter vilka han själv skulle vilja ha på sig. Först placerade sig en t-shirt med AIKs klubbemblem. Tvåa kom en oklanderlig svart skjorta. Sedan var det en diffus sörj av jeans, en tjockare blå, nästan mörkgrön tröja och några vita t-shirts med olika tryck som indikat gravering. Det är klädesplagg som motsvarade klungan i ett maratonlopp. Sist kom ett verkligen svinfult rosa par strumpor. Bengt luktade på dem. Varför visste han inte? Han satt och tittade på klungan i maratonloppet och tänkte på Sjöwall Wahlöös deckare Stockholm Marathon. Mest tänkte han på filmatiseringen med Gösta Ekman som Martin Beck. Den adaption
som han uppfattade som det riktiga, vad han nu menade med det.
livet för oss.